för att ni alla har kommit hit och förgyllat den här dagen. Och inte bara förgyllat för mig, men för alla mina gäster som är här, som kommer från många olika länder. Och det är nu roligt att kunna visa upp Stockholm när det är som bäst. Och det är ni alla människor och åskådare som har kommit hit. Det är ni som gör det. Det är ni som gör Stockholm. Gratulerar! Och framförallt just idag, den här fantastiska kören som står nedanför mig. Ni är väldigt duktiga. Men jag har iakttagit något, och det är att det är nästan bara kvinnor här nere. Och jag börjar förstå varför. Tack för den hyllningen. Ni är alla hjärtligt tack. Spanske kungen som vi ser där bakom, han är inte kung idag, men han har ju titel kung på plan, var det? I Spanien behåller man sin titel, han är fortfarande kung från Carlos, men Felipe, hans son, är konungen. Mm. En liten distinktion där. Och det är samma sak i Belgien där. Det belgiska kungaparet kommer ju sen idag, Filippa och Matilda, och det lever ju fortfarande kung Albert och Trotten Paul, men de är fortfarande kungen. Men Beatrix som är här, hon kallar sig mer för prinsessa. Det är en... Ska vi få en riktig bild på honom här? Ja, kronprinsessan är vänlig nog och håller upp sin yngsta tidning. Ser du? Kan kameran komma ännu närmare, tror jag? Ja. Första uppdraget för den nyaste i den familjen, prins Oscar. Han har ju onekligen vuxit en del sen vi såg honom vänta på bild sist. Mm. Kungens fyra systrar är på plats här också. Vi ser prinsessan Birgitta där, som dessvärre blev änka för en tid sedan då prins Johan Georg och sonen gick bort. Han gick faktiskt bort samma dag som prins Oscar föddes.